Vidare. Det är Noobs resa. Alltså, oh my god. Noobs. Jag kommer inte upp, jag kommer inte ihåg hur man gör så. Nej men herregud, alltså, okay, jag kommer inte ihåg när vi körde Noob senast. Var det 2018 eller var det 2019? Alltså jag kommer inte ihåg, det var jättelänge sedan. Ja, jag tror inte. Ja, det måste det vara. Jag tror det. Här i alla fall, kom igen Lena. Och här i alla fall, F6M och jag är King Power. Hej. Och det är så att Lena har inte spelat Minecraft på 70 år ungefär, tror jag. Nej, jag vet inte. Så ja. Vi kör en Noobs resa 2.0. Mhm. Vad gör vi nu då? Ja men alltså, eftersom att vi börjar om på en helt ny väg. Vi har fortfarande kvar gamla världen. Men ja. vi tänkte att eftersom att Lena, du är ju helt noob igen. Ja, jag är ju det. Jag vet inte ens hur jag kastar bort det här. Oj. Du bara slåss också. Herregud, tror du att du inte har några hundar än? Nej, så då är det bara att köra liksom. Davan och jag, vi vet ju vad man ska göra liksom. Vi ska väl bygga varsitt hem. Och ja, Lena kommer bygga det bästa hemmet, för hon vet ju exakt vad hon gör. Ja, jag hittar inte ens mitt inventory. Där kastar jag ut sid. Vad är det? Är det på I? G? Q. Ja, du kastar ut dig. Du kastar ut på Q. Hur hittar man ett inventory? Det är, ja, på, det är E. På jaha, ja, titta. Då. Hej då. Så jag vill gräva. Vi har en plan nu så. Vi ska bygga våra egna hus. Och vi hittar den här spånen som är liksom helt flät. Så vi ska bygga våra hus och vi ska granna den här gången. Mm. Så ja, det är bara att köra, Lena. Det är bara att välja sitt byggmaterial. Och liksom, det är bara att välja att göra vad man vill. Ja, men det kommer ju bli en jordbyggnad. Eftersom att jag inte kommer ihåg någonting. Jag minns att typ man skulle bygga någonting så man kunde bygga saker. Mm-hmm. Ja. Kan det vara en workbench? Ja. Är det där du menar? Ja. Och det är ju frågan hur man gör det. Ja. Nej, jag hör hur det gurglar. Jag hörde också gurgel. Jag tror det är gurgel här under, precis. Ja, här någonstans, jättenära. Alltså Davvan, han har bara advansar, vad heter det? Ja, visst. Det bara går bananas, Davvan kan ju allt. Jag känner att jag inte kommer så lite långt. Block här. Ja. Vi får se hur det här går. Tänk om jag bara kommer ihåg allt. Ja, tänk om du bara gör det. Vad är du mest rädd för nu, Lena? Jag vet inte. Är du rädd för creepers? Mm, nej, den där läskiga. Den där långa, svarta saken. Jag, Endermannen. En som gråter, skriker hela tiden. Ja, han gråter, skriker. Här är ju en sån. Kanske jag kan bygga något. Ja, men do it. Det kommer ta 7 timmar för mig att bygga någonting. Jag har hittat diamanter. Nej, seriöst, gjorde du det på riktigt? Nej, det har jag inte gjort, nej. I så fall skulle det vara tvungen att ta en screenshot, annars skulle jag inte tro på det alltså. Hur bygger man en pinne? Ja. Åh, Lena, är det dags nu igen att vi ska göra ett så här lärobord eller vad var det vi gjorde? Ja, kolla här, Lena. Nu, vet du, jag ska hjälpa här nu. Nej, nu har jag problem med internet. Nej. Jo. Okej, Lena, kolla här. Nu har jag försökt göra en workbench. Det här är en workbench, okej? Okay? Så då är det ju liksom, det är 3 så här i varje. Ja, det är 3x3 om man säger så. Så för att göra en pinne så lägger du pinnar bara över varandra. Eller vad säger jag, plankor bara över varandra. Okej. Okay. Då ska jag testa. Min pike. Min lelle. Min lelle. Nej! Nej, lille s***. Alltså, nej, Tourette! Nej, men nej! Åh nej, nu kom den här liksom, åh nej. Nej då. Vad jobbigt det blev. Jaha, nu vet ni varför det inte funkat. Jag inte visste hur man gjorde en pin. Uh-huh. För att jag gick in i mitt inventory och tryckte in tillverkning. Jaha, du la in dem, ja! Eller vadå? Va? Ja, alltså, hon tog i inventoryt och så skulle hon lägga dem och crafta där. Man kan ju göra pin där. Jo, men inte i själva inventory-rutorna. Aha! Nu fattar jag. Så Lena försöker göra pinne här. Så. Jo. Då fattar jag. Okej. Okay. Men nu har jag gjort pinne! Oh yeah. Bra, så nu måste jag gräva. Med pinnen. Du bara så svinner ner i hål här. Titta. Ska du gräva jord? Lena, tar du lugnt så att du inte trullar ner eller sådär.
Just det. Jag behöver hitta sten. Jag har varit grävig. Ja, men gräv du, det finns ingen, det finns ingen polis här som säger att du inte får gräva. Nej, jag vet, men tänk om jag fastnar och så dör jag. Och så kul när vi kör det första gången. Du bara, vi har stora hål överallt för gräsande i världen. Ja. Jag kommer ihåg när David kom med en kossa och kastade kossskinn på oss. Arsel David, säger jag bara. Ja. Inte vara stressig nu, men kolla solen. Åh nej. Ja, och jag har bara lera. Jag behöver hitta sten. Hitta lera i alla fall. Ja, men det är bara värsta bygg. Extreme home makeover. Jag bara står där och hittar lera. Jag ser snart ingenting. Back to the future. Alltså, man. Back to the future. Jag vet. Kan man bygga en trä pickaxe? Ja. Hur? Jag antar att man lägger pinne i mitten och pinne så. Och sen, ja. Nu gjorde jag en spade, vad roligt. Yeah, nej, då kommer det skelettmonster, Lena. Nej, utifrån. Nej, det är inte mig med det. Jag håller på att bygga det här, jag har inte tid för sånt. Jag har en spade. Ja, men du är inte redan med det. Nej. Men då är frågan, ekstam, går det att bygga pickaxe? Björktryckplatta? Nej. Nej. Jag fattar ingenting. Nej, jag tror det kommer en creeper till dig nu, Lena. Nej, jag typ trycker ur spel. Jag så. Jag skyddar dig. Den är här i skogen och ful. Ja, vad bra. Den är jätteful där. Nu kommer den. Nej. Jag har inte tid. Hur svårt ska det vara att bygga en pickaxe? Jag kommer inte ens ur så. Vad var det jag skulle tillverka? Jag bara hör en köttar från mig. Nu står jag till i tillverkningen. Det finns en bok här. Då kanske jag kan lära mig hur jag gör den det. Den är bra. Jaha, det är så man gör. Den, ja. Jag gräver. Jag gräver. Jag hör... Nej, jag ser inte ens dig, Lena, längre. Du får klara var man för sig, säger jag bara. Ja, jag vet. Jag gräver. Gräver. Just det, man måste ju äta sånt där också. Ja. Vad är alla får när man behöver dem? Lena, jag ser ditt huvud. Ser du mitt huvud? Var? Här har du bara gjort... Nej, rakt... Jag dör nästan här. Jag gräver här. Nej! Ta spaden! Ta spaden! Jag har inget fan. Jag har bara två hjärta kvar. Vin. Ja, vin. Du har pil. Är det i hålet nu? Ja, det är vi. Jag kan gräva oss upp. David, ja, jag tror mata jag... oss, David. Ja, jag kommer att mata nu. Ja, vi är hungriga döende, David. Ja, men jag slänger ner mat inte i hålet här. Du. Jag försöker göra en stege här. Här, ta David, varsin mat. Varsin mat. Lena, hon är för cool för att äta, så jag äter upp mat. Jag är. Ni har ju räddat mig, då behöver hjältarna mat. Inte jag som bara trasslar. Har någon dött någon gång? Nej. Nej, inte ens jag. Nej, exakt. Tänk om vi kommer överleva den här natten. Nu behöver vi överleva. Titta här, alltså jag har värsta... Ja, titta. Nej, monster, monster. Var det någon som såg? Var det någon som såg? Jag såg, jag lovar. Jag spelar in nu. Oj, jag är hungrig. Oj, jag dör. Jag har det så pass. Oj, jag dör. Jag har ett skinn. Hur äter man nu igen? Jag kommer inte ihåg vad jag äter, jag får panik. Nej, Lena, nej. Jag vet hur man äter. Ja, bra. Nej, jag är poisonad. Ja, men det kommer gå bra. Lite lava här, lite kol här. Men det var ingen dött av. Lite lava var ingen dött av. Nej, det var ingen dött av. Sen tänkte jag baka bullar så ni kan få komma förbi och äta. Bellona socker. Ja, köpikor. Lena. Ja? Det här är det vackraste jag har sett. Ja, jag älskar att du har så jävla många fönster. Ja. Jag ska titta på fåglar. Jag med! Oh. Men jag har inte lärt mig hur man gör en dörr än, men det kommer. Ja, det kommer. Nej, men vad fint!
Jag är stolt. Jag ska plocka blommor nu. Ja. Lille satt i skog. Nej, vänta, vad sjunger man igen? Lille granen. Lille satt i granen. Skulle skala kräft. Usch. Lille satt i skogen. Skulle... Nej. Lena. Mm. Jag går. Ja, jag skuggar dig faktiskt så. Du gör det, smygig. Arrival. Åh, jag hittar snö och blommor. Va? Gjorde du det här redan? Ja, ja, det kommer vinterland. Oj, nu hoppas jag att jag dog. Nej. Jag är här, men ja, det var massa snö här, ja. Det var ingen ljug här, inte nej. Nej. Pumpa också. All I want for Christmas is lele. Kan man inte äta pumpor, eller minns jag fel? Jo, men det är så mycket steg. Man måste göra, vet du, what the pumpa freak? Pie. Ja. Vad händer? Helt plötsligt så bara gick Sugar Cane sönder här. Bara rakt upp och ner. Ja, kan det vara så att det uppdaterades med något vatten? Ja, det måste vara det. Nej, ja. Nej, det är nog Herobrine, tror jag. Ja, det är det. Kom. Vad är det? Dina, nej. Jag dör, start, jag är hungrig. Nej, men ta och ät här. Jag har en liten matbit här. Hur har du tillagat en fläskkotlett medan jag håller på att bygga hus? Jag hade lite tid över där, så att... Jag har lämnat presenter hemma hos er. Jaså! Vad snill, jag måste visa Lena en väldigt speciell grej här. Ser du? Han hittar bil! Humlig! Åh, ser du, den har någonting i stjärten, den bajs i stjärten, Lena! Nej, äcklig! Äcklig putta. Där borta är deras hus, kom, vi går och kollar på deras hus. Den pussar på mig. Vad fint. Jag älskar humlor. Ja, men de är fina. Nej, Lena, jag vill ut och åka skridskor och titta på humlor. Ja, det är bra. Det är livet där. Här har vi, nej, men du får kasta snö. Jag hörde bzzum. Jag med. Nej. Nej, luktar det in. Oj, vad mycket mub. Oj, var det där? Kom. Jättemycket mub. Kom här till mig. Vill du ha något att äta? Här. Nej. Nej, jag slog han. Ja, just det, vi skulle ju få presenter. Jag hittade inte ens hem. Jag gissar. Nej, men jag vet vart. Ja, du är faktiskt åt rätt håll i alla fall. Nej, men titta. For all. Ja, visst. Vi kan ge sängar. Jag har en säng. Jag behöver göra en dörr. Ja, det behöver du faktiskt göra. Nu ska vi se hur man gör en dörr. Alltså, jag gjorde en dörr. Bra! Jag gjorde en dörr. Jag är så glad. Titta, jag har blomma i fönstret. Ja, det var ju asabra med, vad heter det, med jord då. Behöver du ingen kruka? Alltså, jag är ju så smart. Jag vet att, alltså, ni ja, men gud, ja, jag vet att det är det. Alltså, shit. Kim, det här var roligt. Det var roligt. Ja, det var roligt. Alltså, jag är så nöjd med mig. David, vill du komma och kolla om mina fönsterblommor? Ja, för fan. Vänta, ska vi gå och lägga oss först kanske? För nu har ju alla sängar, så vi kan få dag. Jag har ramlat ner i vattnet. Nej, men jag ser det, du simmar ju. Titta Kim, jag får skorsten. Nej, gud vad fint. Okej, kan vi alla sova? Ja, jag kan sova, bra. Ja, men varför följer jag med dig? Nej, men alltså, jag ser ju ditt namn där. Alltså, helt kört. Helt kört. Jag kommer nu hit till dig då, Kim. Okay. Välkomna till mitt björkhus. Jag älskar björk, så jag byggde det av björk. Välkommen in. Tack. Oj, är det tjupekauga? Det är tjupekauga här. Jag har en blå säng, sån är jag. Och jag har mer än så här än gjort. Ja, men det var bra. Ja. Så kan man gå upp här och så kan man stå här och titta ståtligt över allting här. Alla grisar. Mitt dirty house. Ska vi gå till, vem ska vi gå till? Näst Lena eller Davan? Aj då. Kan gå till David. Ja, ta det. Vi följer ju vägen här liksom, grannvägen här. Oj, titta vad fint, jag får inspiration. Ja, en del kan ju, säger jag det. Ja. Välkomna in. Ja, fast du inte heller. Tack, har du köpekaug? Har du köpekaug? Jajamän! Orange köpekaug och säng. Jag vill riva i låda, får jag lägga i massa? Gör det, lägg i dörr och ben här. På honom bara. Och vad mycket kol du hade. Så, du får det av mig. Ja, snällt. Ja, nu måste jag gå och bygga i min Pimp My House. Det är stort va? Vi svarade, det var väldigt drygt. Nu kommer vi till The Masterpiece. Ja, det här var ju magiskt. Vad fint, du gjorde lite pelare där uppe. Det är ju bajskorv. Men herregud, det är faktiskt det. Men du ramlade ner i vattnet igen. Jag hörde du gjorde det. Jag var på väg att säga att det här ser mer ut som ett fantasiskogshus, ni vet. Nu tar jag friheten och går in.
David, du får inte trassla på... Du får inte förstöra... Jag såg att du kloade. Gjorde han det? Förstörde han någonting? Ja, just det. Jag har inga köpekakor än, men snart. Vad var den fint? Det var jättefint. Jag ska göra ett trick, jag kommer tillbaka nu. Jaha, ska jag gå tillbaka till Lena då? Lena, så här kan man göra. Om man vill dammsuga golvet så kan man göra så här. En dammsuga. Fisk! Jag vill också testa. Ja. Hur kryper du det? Nej, va? Så, nu! Så. Nu jag stuger på golvet. Suger på golvet. Jag ser ditt ög. Vi ska vara här hela avsnittet. Bara Kim och Lena på golvet. Hur nära det? Nej, men det dammar också. Jag ser i dig. Nej. Nej, men gud. Blommor i fönstret. Ja, men hörde du inte när vi pratade om det? Jag tyckte hon var så smart. De behöver inga krukor. Det var jättebra. Ja. Mm. Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Tack Lena för att du ville vara med på Nonsresa 2.0. Tack så mycket för att jag får vara med. Nej, det är du som är en Nonsresa. Speciellt nu, liksom. Att du glömt bort hela Minecraft, det är otroligt. Ja, jag vet. I det här fallet är det otroligt underbart, tycker jag. Ja, faktiskt. För det är roligt att det är som David brukar säga, att det är alltid roligare att börja om med Minecraft. Ja, det är det. Man får liksom som ny känsla. Liksom. Ja, men det här var jätteroligt, för nu visste vi vad vi skulle göra. Och så. Ja. Tack så mycket för att du tittade på Power. Hej då! Hej då! Jag drunknar. Nej.